Men hej YouTube. Idag åker vi hem. Och sånt. Jag säger att det blev så mycket i veckan alltså. Nu är det del två. Jag har varit i Sommarland 2 gånger och sånt. Och det är kanske varför jag är röd i huvudet, ansiktet. Solbränd. Men jag åker hem nu. Och ja. Då kommer det komma med gaming och sånt. Jag är bara lite trött nu också. Men vi kommer inte åka snart i alla fall. Och nu kommer det dröja typ hela dagen. Det kanske kommer mer imorgon. Eller övermorgon. Vi får se. Men det var väldigt väldigt säga om den. Hej då, och prenumerera och likea gärna.